Martina, quem é o que me viu com o cara? Que é o nome? Uou, deixa-me! Deixa-me, bom que eu levar mar! Jogue, dá-me! Ok! É só um tipo de tempo. Um tipo de dia, já. Du ville ju hela tiden. Ja, men jag har fått ont. Då får du köpa en ny fot. Eller sluta äta. Okej, kommentera vart man kan köpa nya fötter, snälla. På nya fotbollläget. På Viktors huvud. Sitter det en konstig hjärna som är så... Du menar i huvudet, inte utanför. Alltså, du ska... Inte vid dig i alla fall. Har du med när han sa att jag var, hade lite hjärna? Kanske. Men nu måste du filma. Filma det. Jag filmar! Han är så du... Fast det kommer lite. Hej, res dig upp. Han är dum i huvudet. Gubbe. Men Nio, vilken menar jag? Alltså, är du seriös? Res dig upp, Victor. Om du inte reser dig. 9, 8, 7, 6, 5... Fyra. Bra. Tio. Nio. Åtta. Sju. Sex. Bra. Vad sa du? Tio. Nio. Åtta. Sju, sex, fem, fyra, tre, två. Ett. Nu kör vi, Neo. Nu kör vi! Han vann! Tio. Åtta. Sju. Sex. Nu slutar det vara lite. 5, 4, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Men jag är uppe för fan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jag hann. Det var alltså på bricken där. Nu kör vi och börjar. Nej, jag. Ni jag får aldrig börja. Nej, du har börjat. Exakt! Så, nu kör vi! Den där hämtar du! Åh, fan! Sorry, man! Du kommer att döda mig! Alla mina fingrar, han sparkar mig! Nu är vi faktiskt... 10, 9, 8... 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... 10 dom! Jag kan inte se. Allvarligt, jag sett inte. Ja, men jag ser inte. Nån! Hörni! Du måste köra! Ja, men det är jag som börjar! Ja! Okej, nu kör vi! Din lilla! Det där gills inte! Nej, fan. Jaha, nu tar den! Ja. Nej, den uppskap! Aha, jag träffar. Alltså, vi kan sluta! Tre, två, ett! Boom! En, två, tre, fyra, fem sekunder är till. Du fick aldrig sluta lägga ner! Du puttar ju ner mig till fan. Sluta så, men nu kör vi bara. Hallå! Där kan vi ner! Det är allvarligt. Ja, vilket... Snitt kan du väl säga, för jag klickar. Nu, pausa! Ja, vi pausar lite. Det här med det helt crazy, man. Hashtag sämsta videon i världen. Men vi har Victor där. Victoria! Victoria, den godomliga är! Wow! Ja, jag visste. Silvia kaka, det är bättre. Jag kommenterar Silvia kaka om ni äter det. Om ni vet vad det är. Nej! Alltså, fotboll är inte så gott. Men du vet vad det är jag som är. Jaha, då vet
jag bollkull samtidigt. Berätta när du hoppar. Vanligt. Och jag vill inte köra med bollkull. Den här är 5 minuter. Plus 5 minuter till. Så ungefär 10 minuter. Men vart är den? Men jag tänker inte gå dit utan skor. Jag hatar den här bollen. Ja, jag vet. Jag ska! Eller om den är under bilen, jag vet. Jag ser den inte. Jag hatar flip-flop. Jag vet, men jag också. Varför har du dem då? För att det var de närmaste skorna och det som min mamma satt. Men så här, jag brukar gå utan skor. Ja, men jag fick ont här nu för att jag råkar kliva på en jättevass. Ska vi leta efter bollen då? Men vart är den? Ser ni den? Hashtagga om ni ser bollen. Vad fan telefon på grus. I'm here! Vi kör inte bollkull mer. Hoppa vanligt. Hoppa bara. Inte nudda boll då. Nej, jag har några bollar. Hey, kolla den där planen hörni. Vad visste? Det var samma plan. Ut med bollen nu! Bissa, klättra. Nej, Gustav! Aj! Vad tror du? Du stannade! Syskonkärlek! Syskonkärlek! Så släpp mig den lilla jäkeln! Syskonkärlek! Vilken satt sig på min fot? Nej. Och hoppa gamla steg. Nej. Nej, jag hade fått gå härifrån. Kan vi ta lite vatten i så att man hoppar högre? Jo, jag vill veta en hemlighet som jag sa till videon så råkade hända det jag gick. Vad? Du får kolla igenom videon sen. Nej, vill du bara berätta? Nej! Var det en snuskig? Nej! Vad bra. Jag råkade göra en grej med bollen. Så du kanske flög iväg en bit. Jag kanske råkade säga att bollen flög iväg en bit. Jag skulle tätta så här med foten upp så här och råkade plocka över lite på grannan. Ja. Det var bara en liten tjej och en liten kille dog i någon 2 år sedan. Dog hennes kille eller